Så ska vi nu ha en presentation och en diskussion där vi presenterar Episerver, WordPress och Drupal och får en jämförelse mellan de här tre. Så jag bjuder upp Pontus Rosin som ska moderera spåret. Yes. Sätter du igång min presentation? Vad kul. Ja, det känns spännande att vara här nu när Jam har hållit tal här. En av de bästa talarna som jag har sett i alla fall. Men det kommer nog gå bra. Som sagt, i den här sessionen så ska vi försöka förstå vad Drupal är för varelse genom att jämföra det med WordPress och Episerver. Två andra populära plattformar i Sverige. Och ska vi se, har vi fått igång presentationen? Där. Så. Vi kommer att ha Robert Lidberg från Duva till vår hjälp. Duva är en WordPress-byrå som har byggt flera uppmärksammade WordPress-sajter som Helsingborgs intranät och Lidköping kommuns webbplats. Vi kommer att ha Jakob Tvedmark från Motillo som har jobbat med Episerver sedan 2007. Och vi kommer att ha Thomas Persson från Wunderkraut som har jobbat med Drupal sedan 2005. Och jobbat med flera av de organisationer som finns här idag. Ja, när vi stöter på plattformarna så det finns ju massa fina siffror som visar hur fantastiska varje plattform är. Till exempel fick vi lära oss här nyligen att WordPress driver 25% av webben. Vilket är fantastiskt. Men tittar man lite närmare på det så ser man ju att det skiljer sig åt. Till exempel med Drupal som kanske riktar sig mer mot lite större plattformar, större sajter som är mer dominerande i det stora skiktet här. Medan WordPress kanske driver då lite mindre sajter. Och tittar man på Episerver så finns det siffror som säger att 43% av alla organisationer som svarar den här Web Service Award i Sverige då använder Episerver. Så det finns ju fina siffror, det är tre mycket fina, bra, kompetenta tekniker och nu ska vi titta lite närmare på vad är skillnaderna, vad är fördelarna, vad är nackdelarna. Och det kommer vi göra, först så kommer var och en få presentera kort bakgrund till plattform, lite vision, vilka målgrupper använder de och så vidare. Hålla det ganska kort, på ungefär 6 minuter. Sen så kommer var och en köra ett case som kan vara påhittat eller ett riktigt case. Det kanske inte är nödvändigtvis en sajt de har jobbat med. Men för att lite visa att okej, så här kan den här tekniken fungera mot den här typen av organisation. Och så kommer vi avsluta med att vi kör en paneldiskussion. Då jag har lite frågor förberedda. Men jag hoppas att ni ska komma med frågor också. Det är då det blir spännande. Så att vi kan få igång lite rolig diskussion om det här. Så att jag tänkte jag skulle bjuda upp. Jakob, är du redo? Eller ska vi köra Robert? Nej, vi kör Robert från Duva till att börja med. Här är den. Går att lyfta upp den, tror jag. Hela bordet. Så jag försöker ställa den här så jag inte pajar någon av datorerna. Så, Robert Lidberg heter jag, jobbar på Duva. Arbetar med WordPress. Här är vi på Drupalspåret. Hur många är det som har jobbat med WordPress här? Ja, det ser bra ut. Hur många är det som fortfarande jobbar med WordPress?
Han är jättebra. Jag ska ta en kort bakgrund bara till WordPress. Började 2001. Det här är Matt och Mike. De tog ett projekt som heter Cafelog B2. Och så forkade de det projektet. Och det blev sen WordPress. Forka, översätter man det så blev gaffla. Men de tog projektet och så gjorde det till ett annat, till sitt projekt då. WordPress bygger på plugins. Man bygger funktionalitet som i Drupal, att man har moduler. Man jobbar med teman för att göra utseende. Ganska enkelt verktyg. Det här är den äldsta WordPress-utvecklaren, 100 bast. Det är det inte. Men det har tagit 100 år, alltså människoår, att bygga hela WordPress. Och tänker man på det, 100 människor, det är ganska så mycket utvecklingstid. Det är väldigt imponerande. WordPress har funnits i 13 år, drygt. Den här bilden är 10 år. Så att det är ganska långt perspektiv. Det här har utvecklats under lång tid. Även att det är nytt för många, men det har funnits väldigt länge. Vi har Matt till höger. Några år senare så grundar han företaget Automatic, som baserar sina produkter och tjänster på WordPress. Han leder fortfarande WordPress-projektet, men han har det här företaget, jag tror med 400 anställda nu, baserar många av sina produkter och tjänster på just WordPress. Men WordPress är ett fristående projekt, open source, GPL. Hoppar två. Det här är en jättesvår fråga med WordPress, för att vi har en sån bred grupp. Vi har från den här kattbloggen till de här stora webbplatserna. Det är jättebrett, och det är för att verktyget har blivit så stort. Och för att få en förklaring till den här breda gruppen så måste man gå tillbaka tillbaka i tiden för att försöka förstå varför WordPress blev som det blev och hur det är nu då. Det här var 13 år sedan då, när vi startade upp. Det var webb 2.0, det var bloggar, och det var en ganska omogen tid. Jag tror om man tänker tillbaka till det nu så är det nog ingen som förstår webb 2.0 vad det är fortfarande. Men under den här tiden så var ju bloggar något riktigt häftigt. Alla skulle ha en blogg. Här kommer WordPress in och löser den här funktionen väldigt lätt. Det är ett lätt verktyg, enkelt att komma igång. Inga konstigheter. Och den här bilden den finns fortfarande kvar. Det är många som ser WordPress på det sättet. Många ser sig Drupal på samma sätt. Men det har hänt ganska mycket. Vi har vuxit i 13 år. Vi blir äldre. Det är en bild från WordCamp i Norrköping. Vi är ett, nu säger jag vi, alltså WordPress är ett komplett CMS. Det har varit så under en väldigt lång tid. Funktionerna CMS-mässigt finns där. Och man kan göra en blogg också. En blogg bygger på CMS-funktionalitet, så att det är inte andra vägen runt då. Och den här bilden av att just bara kunna göra bloggar med WordPress är någonting som man måste tänka till om, för att det är ett väldigt brett verktyg. Vi har bloggar, vi har mindre webbplatser som är den större delen, men vi har också de här väldigt stora webbplatserna som faktiskt finns som drivs på WordPress. Om vi tar och kollar på Automatic som Matt startade upp då. Det här är de produkterna och tjänsterna som de har. För att se WordPress ur ett annat perspektiv så har jag valt ut tre av de här produkterna. Vi har WordPress.com. Man går dit, startar upp en blogg. Så jag börjar korta ner.
Man startar upp en blogg jättesnabbt. Vi har WooCommerce som är e-handel, precis blivit uppköpta. Och sen har vi WordPress VIP som är en drift för högtrafiksajter, väldigt stora. Och varför man väljer WordPress är väldigt lätt gränssnitt. Många av användarna säger att vi förstår det här, man behöver ingen utbildning. Det är en väldigt stor del. För oss leverantörer så är det av ren teknisk natur. WordPress har kommit med ett API. Det gör att man på ett standard sätt kan plocka ut data och man kan skriva data till det. Och det här är jätteviktigt. Igår tror jag det var så släpptes Calypso som är en koppling på det här. De har byggt en applikation som man kan styra WordPress i jättemånga sajter. Finns på wordpress.com. Produktversion, out of the box. Man ska kunna starta upp WordPress max 5 minuter. Design for a majority, det är att alla ska kunna använda det väldigt enkelt. This is a decision, not options. Det är att man ska kunna, man frågar inte användaren så mycket. Man tar bort alla distraktioner. Clean, lean, mean, väldigt enkelt. Simplicity, väldigt genomgående. Allt ska vara superenkelt. Och den här release-cykeln som WordPress har, att man har satt upp kvartalsreleaser som man skickar. Det gör inte att så många funktioner inte hamnar med, som man har rullande. Tar upp den. Bill of Rights, jätteviktigt. Det är open source. Just det, att man kan använda det till vad man vill. Man kan kunna se vad som är under open source. Vi hörde från Jeffrey här. Så att Bill of Rights går att handla med GPL då. Hinner jag ta? Då gör vi det. Ska du ta och byta? Kan vi inte bara göra mig en tjänst innan vi kör igång min presentation? Ni ser lite så här halvslö ut, tycker jag. Det är lite dålig luft också. Testa att bara ställa er upp allihopa och liksom andas. Och kanske heja på den som står bredvid och sådär. Kanon. Tack. Ettan, ja, precis. Yes. Kanon. Och det är bara på den, va? Bara på den? Ja. Okej. Jag heter Jakob Tvedmark. Jag har jobbat med Episerver sedan 2007 ungefär. Driver idag konsultbolaget Motillo. Vi jobbar med kunder som Svenska Spel, Fastighetsbyrån, Interwheel, Norma och liknande. Vi är egentligen plattformsmässigt oberoende, men vi är partner med Episerver, men jobbar även med andra plattformar när vi tycker att det passar bättre. Så jag är väl lite ful anklagen kanske i det här sammanhanget nu, i den här ädla open source-communityn som vi ser här då. Men lite kort bakgrund till Episerver då. Hur många har använt Episerver någon gång förut? Det är en del ändå. Episerver startade 97 faktiskt, då kom CMS:et i första versionen. På en ganska omogen marknad, det var fortfarande ovanligt att man hade CMS. Det var på den tiden det var mera statiska HTML-sidor fortfarande. Men man började ändå liksom få kunder, men det gick ganska trögt faktiskt i början. Fram till 2003 ungefär, då tog man beslutet att för att få lite extra fart i lanseringen så slutade man vara både produktbolag och konsultbolag och renodlade sig. Valde att vi ska bara vara produktbolag framöver och man signade upp partnernätverk istället. Där man gick till etablerade konsultbolag och lät dem utbilda sig på plattformen och bli kund, eller kontakten ut till kunderna då. Och det var då det började ta fart ordentligt. Och som Pontus nämnde, Episerver är ju kanske den vanligaste plattformen i Sverige idag för medelstora och stora företag och organisationer. De kunder då som väljer Episerver som plattform, det är som sagt, det är mycket medelstora och stora bolag, mycket offentlig sektor, stat, kommun. Och ja, men helt enkelt företag som känner att man vill få ett användarvänligt verktyg
men man vill inte ge avkall på styrkan då i en kraftfull plattform. Och det tar oss också in då på varför man väljer den här plattformen. Från början var det mycket användarvänligheten som gjorde att det blev stort. Det krävs inte så mycket utbildning för att komma igång. Det var väldigt likt Office. Kunde man hantera Word så i början, då kunde man hantera det här lika väl. Sen har det utvecklats såklart under den tiden. Och är idag mer än CMS. Det är ju även en plattform för digital marknadsföring och inte minst e-handel nu sedan några år tillbaka. Så man har alltså gått ifrån att bara jobba med innehållshantering. Det är fortfarande det som är kärnan, det är CMS:et som är kärnan i det. Men på samma sätt som webben har utvecklats över åren så är ens egen sajt bara egentligen ett nav idag mot vad det var från början. Man kanske nöjde sig med att prata om sin egen sajt. Idag pratar man lika mycket om hur man ska integrera mot andra sajter. Hur ska man nå ut och träffa fler kunder? Få in dem på sajten och göra kanske saker med sajten eller för besökaren när de väl har kommit in. Vilket ställer lite högre krav på plattformen idag än vad den gjorde för bara 5 år sedan. Och Epic Server är ju som sagt en licensbaserad produkt. Men det innebär inte att man är utelämnad jämfört med alternativen. Utan det finns ungefär 250 000 redaktörer som använder plattformen dagligen runt om i världen. Någonstans runt 30 000 webbplatser brukar man säga. Det finns runt om. Fortfarande starkast i Sverige och Norden. Men även starkt i England och USA nu också. Community finns faktiskt även för Epic Server. Man kallar det för Epic Server World. Ungefär 25 000 registrerade utvecklare. Hur lycka till med tiden? Ungefär 25 000 utvecklare som är med och svarar på frågorna som kommer in. Det finns även ungefär 900, strax under 900 olika partners i form av designbyråer och konsultbolag egentligen då, som jobbar med Epic Server, som även där ställer upp med support då förstås. Och Epic Server har även sin egen add-on store för plugins och moduler där man släpper både sina egna plugins men även öppnar upp för andra att bygga plugins som verifieras och godkänns för att komma ut. Jag är nöjd med det här faktiskt. Ska vi se om den är på. Perfekt. Ja, kul att se att det är så många som är här. Vi ska se, vi ska köra den högra av den där. Den där. Jag har ju varit med i den svenska Drupal-communityn så länge den har funnits nästan. Kommer inte ihåg exakta datum för det, men jag älskar att prata om Drupal. Så jag hoppas att de här 6 minuterna jag har fått på mig nu kommer räcka. Det är några sidor. Det här är jag, Thomas, jobbar på Wunderkraut. Vi är väl ett av de större bolagen i Sverige som jobbar med Drupal och ett av de faktiskt största contributors till Drupal som öppen källkodsprojekt i världen. Så vi räknade som den 8:e största contributen i världen till Drupal 8, om jag inte minns fel. Men lite så, det vi är väldigt passionerade kring själva öppen källkoden. Sen är vår affärsidé handlar om att hjälpa kunder med deras digitala affärer. Vilket vi gör med hjälp av support och utveckling och designmänniskor och allt vad man nu behöver för att göra det. Så, vi börjar med det här som vi ska prata om. Vad är Drupal? Jag tänkte börja med att göra liksom en historisk återblick. 1999, då hade vi ju Backstreet Boys. De sjöng I Want It That Way. Du kanske lyssnade på dig en sån här om du var lite framme. Och du kopplade upp det på nätet med hjälp av en sån här kanske. Samtidigt i Antwerpen så satt den här killen och började bygga ett projekt tillsammans med sina polare på universitetet för att kunna kommunicera. Och för oss som kan Drupals historia så vet vi att det här är liksom en del av hur en internethistorien skrevs. Idag är Drupal faktiskt, jag brukar kalla det världens största öppen källkodscommunity. Och det beror på antalet människor som är engagerade. Och för mig är det här Drupal. Det är liksom det som driver det framåt och det är det som är viktigt.
Sen har vi mjukvara som de här människorna står för som är fantastisk. Men människorna bakom, utan det hade det inte varit vad det är. Och en extremt viktig framgångsfaktor till att det är så, det är Dries som grundade Drupal. Han har drivit på att Drupal-projektet ska vara öppet och att människor ska vara välkomna oavsett kompetensnivå. Så Drupal är inte bara utvecklare. Det är alla typer av kompetenser som jobbar med webb. Och det är viktigt. Så här kan det se ut när man är på en Drupal-konferens. Det här är från Köpenhamn för några år sedan. Lite fakta om Drupal-communityn då. 1 miljon användare brukar man säga. Men det kanske ännu viktigare så är det mer än 100 000 aktiva användare i Drupals community. Det är svårt att liksom greppa vad betyder det här. Drupal 8 hade mer än 3 300 utvecklare som faktiskt skrev kod till kärnan. Det är enormt mycket människor som är engagerade här. Och det är liksom människor som jobbar för stora organisationer, myndigheter. Men det är också den där 15-åriga hobbyutvecklaren som sitter i sina föräldrars källarkammare och bara är passionerad kring att han kan vara med och bidra. Totalt sett så är det väl över 25 000 människor som bidrar med kod. Det är extremt aktivt. 5415 foruminlägg förra veckan på drupal.org. Och det är bara en del av den kommunikation som sker runt Drupal. Mycket av den kommunikation som sker kring Drupal sker på forum, på chattkanaler och så vidare. Det är extremt inbjudande community och jobbar du med Drupal så får du hjälp. Och det är till skillnad från många andra communities där hjälpen finns men gärna mot att du betalar så är man väldigt liksom, villig att dela med sig av kunskap. Man kan göra en annan jämförelse med Drupal som öppen källkodsprojekt. Nu har vi Drupal längst ner här. De andra är ganska stora kända namn som används ganska brett. Mängden människor som är engagerade i Drupal är liksom the power för mig. Vilka använder Drupal? Det är väldigt brett. Vi ska komma in lite mer på varför. Det här är en kille som heter David Snopek. Han är entreprenör. Han ser på Drupal utifrån Lean Startup-perspektivet. Det ger honom kraftfulla möjligheter att bygga snabba prototyper för de företag han hjälper och de för sina egna startups. Det är innovation helt enkelt. Sen har vi den här killen som Jam tidigare pratade om. Han använder Drupal. Som sagt, Jam pratade om det på sitt tidigare. Det handlar väldigt mycket om säkerhet. Det handlar om standardisering. Så här glad den här killen när de valde Drupal. Det är fantastiskt, eller hur? Hela EU-kommissionen har valt att basera sina framtida webbar på Drupal. Som sagt, säkerhet, öppna data, fast även demokrati i den här frågan. Öppen källkod handlar väldigt mycket om demokratiska värden. Jag ska inte gå in mer på det, men ni hörde i Jams presentation vikten av att faktiskt dela med sig och att kontrollera det datat och den information som finns i vår värld. Där spelar Drupal och andra öppen källkodsplattformar en avgörande roll för hur vår värld kommer att se ut framöver. Framförallt hur mycket, eftersom vi är så extremt teknikberoende. Så, vi har några andra exempel. Kommunal kommer snart använda Drupal, åtminstone för sina medlemmar. Där handlar det lite grann om att skydda känsliga data, redaktionellt stöd såklart, men också att ge sina medlemmar personliga upplevelser. Det kommer en presentation under eftermiddagen på det här faktiskt, så att det får ni kika mer på. Varför väljer man då Drupal? En viktig faktor är att så här kan det se ut i en organisationsverksamhet. Vi har extremt många internetägendomar som ska tas om hand om. Så här ser teknikplattformen ut. Drupal erbjuder er det här. Vi kan standardisera på en plattform. Drupal är extremt flexibelt i vad vi kan göra. Nu kommer jag snabbhoppa lite grann framåt så att vi får höra det viktiga här. Drupal brukar jag säga handlar om det här. Med Drupals kärnan så har vi standardbyggstenar egentligen som kan ta hand om ditt innehåll. Och i slutändan kan vi konsumera de här som vi vill. Jag kommer ha en liten annan bild längre fram här. Där vi jämför Drupal 7 och 8. Nu blir det tyvärr lite snabbhoppande. Men i Drupal 7, Drupal 8 släpptes förra veckan som vi var inne på. Så har vi en extremt stor mjukvaruplattform där allting görs i Drupal. I
Drupal 8 har vi tagit in två andra öppen källkodsystem som gör att vi dels breddar vår community. De delarna som Symfony-projektet står för innebär att vi fått in 2000 nya contributors till den kod som vi använder i Drupal. Drupal har också bidragit till att göra det projektet större. Så att öppen källkodsvärlden bidrar till att andra delar av öppen källkod blir starkare och större. Och det här gör att vi har fått helt fantastiska egenskaper i Drupal 8 som gör att vi kommer kunna bygga fantastiskt stora moderna plattformar för alla typer av organisationer i världen. Jag tänker stoppa där, för nu är min tid ute. Tyvärr, slides räcker inte till alltid. Men det blir bra. Vi kommer ha en frågestund. Yes, nu kommer Robert. Ja, som sagt. Och nu kommer Robert börja med att presentera ett case. Eller det kanske blir flera case som de har byggt på WordPress. Att ni ska få en känsla för att okej, hur fungerar det på riktigt när man bygger med WordPress. Så att vi ska hålla oss till 6 minuter. Jag ska vara jättesnabb den här gången. Så. Academedia, det här är ett projekt som vi jobbar på just nu. Och vi har hållit på nu i 1,5 månader ungefär. 4 stycken som jobbar på det. Academedia är Nordens största utbildningsföretag. De har 12 000 medarbetare, 500 skolor. Jättestort företag med flera dotterbolag då. Vi har fått i uppdrag att göra två delar. Vi skulle göra en webbplats och ett intranät. Webbplatsen som de har idag är byggd på WordPress, så de var bekanta med verktyget redaktörsmässigt. De ville fasa ut sitt gamla intranät som var byggt på .NET Nuke, som är ett CMS som jag tror få här har jobbat med. Och de ville göra intranätet öppet. Jag vill förtydliga här att rubriker och så är bara exempel, så att ni inte reagerar på det. Webbplatsen består av egentligen 3 delar. 3 fristående webbplatser som alla har innehåll. Allt innehållet skickas till en startsida, vilket är academedia.se då. Och det här har vi kopplat ihop. Alla de här är enskilda WordPress-webbplatser. Och i och med att WordPress har det här API:et så kan vi lätt dela data mellan dem. Så att det här nyhetsflödet som är uppe på högst upp på startsidan visar nyheterna från alla de andra webbplatserna. Så vi tar och plockar ihop datan och så summerar. Så att startsidan är en summering av utbildning, medarbetare, fakta. Utbildning handlar om utbildningsverksamheten. Vi har medarbetare som är det intranätet med dokument, allting öppet. Och så har vi fakta som är mer om Academedia, skolorna och så då. I det här intranätet så finns också ytterligare nivå med intranät för respektive skola. De har ju jättemånga varumärken. Varje skola kan ha ett eget intranät. Just nu så är det 2 stycken vi kommer att koppla på. Så det är en ganska komplex struktur det här. Vi har lagt på en sökmotor som tar alla dokument som finns i medarbetarwebbplatsen som är intranätet. Tar allt innehåll, den tar PDF-er, Word-dokument, text. Slår ihop det i den här sökmotorn som är byggt som är Elasticsearch. Och som man ser i det här fallet när jag söker på kvalitet så får vi resultat från respektive sida. Så vi har samlat ihop allt innehåll. Och det här är WordPress, men det är ändå inte WordPress. Det här är ju där är nog 99% Python skulle jag tro. Och med det här vill jag säga att även om det är ett WordPress-projekt så har vi också delar som inte är WordPress. Alltså som är något helt annat. Vi skriver jättemycket JavaScript, massa andra komponenter. Men vad vi kan göra med WordPress är att vi lätt kan koppla på. Att vi kan koppla på oss, med det här fallet skrivit en sökmotor i Elasticsearch. Koppla på den med WordPress. För söken i WordPress är värdelös. Tyvärr.
Och det är just den här med API:et som jag pratade om tidigare. Den kommer förändra hur vi kommer bygga med WordPress i framtiden. Det kommer vara den stora grejen. Att vi kan koppla ihop saker, vi kan välja komponenten som gör det här bättre. Använda WordPress med ett verktyg i verktygslådan. Det var sista. Jag klarar mig. Vad bra. Känns man köra intervallpass med av och på här. Så, jag ska faktiskt ta ett case som är påhittat. Det är effektivt, men ganska vanligt exempel ändå för att visa lite grann vad episoder har för styrkor och hur man de ofta används i riktiga projekt. Fördel med att det är effektivt, jag kan också prata lite mer om kostnader för ett sånt här projekt. Hoppsan. Tillbaka. Det här får symbolisera ett företag, svenskt företag, säljer produkter, under tillväxt, börjar få kanske fler och fler förfrågningar från utomlands, utanför Sveriges gränser. De har idag en ganska enkel sajt som mest är kontaktuppgifter och kanske företagshistorik. Och de känner att den här plattformen räcker inte riktigt till för vår kommande digitala närvaro. De har behov av redaktörer i åtminstone två länder som gärna bör kunna ha olika rättigheter. Den som sitter och ansvarar för ett annat land kanske inte ska ha full rättighet till den svenska delen av sajten. Det vi skulle göra då från Motillos sida om vi gör ett sånt här projekt är att vi börjar med att lära känna våran kund lite bättre för att förstå lite grann. Hur kan vi, så att vi ska lansera här någonting om några månader. Kanske ett halvår senare vill vi kunna visa vad vi har uppnått med den nya lösningen. Det är inte lösningen i sig som är viktig då. Vi har ju lanserat någonting, det kan vi nog bevisa. Men den lösningen ska ju också resultera i någonting annat då, lite senare. I det här fallet så har vi kommit fram till ihop med den kunden att vi vill öka antalet kundleads som kommer in via webben. Och vi tror att vi kan öka dem med 100% ett halvår efter lanseringen. Nästa steg för att förstå hur vi kan göra det är att förstå lite grann bättre de besökare som är inne på sajten, alltså målgruppen. Vi identifierar en viss besöksgrupp som inköparen, alltså deras kunder, potentiella kunder. Den som står där och gör research, vilket man gör oftare och oftare online idag. Inköparen på en potentiell kund, det är vår huvudmålgrupp. Sen kommer vi ha flera, men jag stannar vid den här just nu. Till slut. Så bara förtydliga, vad är det den här användaren vill göra helst av allt? Jo, den vill ju sannolikt då utbilda sig lite grann om våra produkter, våra tjänster genom att gå in på våran sajt och läsa mer för att till slut kunna avgöra, är det här en leverantör som är intressant att jag vill kontakta dem? Det beslutet tas ofta online idag. Man får inte chansen att prata med så många kunder som man kanske skulle vilja. Steg 4 är ju bara att lösa det här då på lämpligt sätt. Och jag kan se åtminstone två alternativ. Antingen gör man en sajt som är så fullsmetad med information. Så man har inte glömt ett ord alltså någonstans. Man har öst ut varenda produktblad man hittar och kör på ren massa egentligen. Då. Ett alternativ till det är att bygga en sajt som kanske är lite smartare. Då, som kan anpassa sig själv efter den besökaren som är inne på sajten. Och bara presentera innehåll som är relevant för just den besökaren. Så här kan det se ut när man redigerar innehåll i Episerver. I det här fallet så har vi valt att vi vill live-editera så som det ser ut i en mobilenhet. Texterna i mitten där kan jag direkt redigera och se hur texten flödar beroende på vilka ord jag väljer och så vidare. Vi ser lite olika språkval där uppe. Man jobbar oftast med ett träd, ett trädstruktur som i sin tur innehåller olika språkversioner. Man kan enkelt styra vad som händer om en viss sida inte finns på ett visst språk. Ska man ha en fallback-språk på något annat, exempelvis. Vi ser även en Google Analytics-integration som är standard. Och block, som vi ska komma in på. En byggsten kan man säga när man jobbar med innehåll i Episerver. Det kallas för block. Det är något som man kan dra in från sidan här. Dra och släppa för att bygga det innehåll som man vill ha på sidan. Men de här blocken är väl lite smarta då. Att de
Man kan styra för varje block, till exempel det här sign up now. Här vill jag att de ska anmäla sig till någonting. Då sätter vi det som ett mål för just det här blocket. Det här finns till för att kunderna som går in här ska signa upp sig. Då kan vi AB-testa ett sånt block med olika varianter, olika rubriker, olika bilder. Och automatiskt låta systemet avgöra vilken som presterar bäst till det målet som vi har satt. Det vi satte som mål i det här caset var ju att vi skulle få fler leads, vilket innebär att formulär kommer att vara en ganska viktig del på den här sajten. Då har vi en drag-and-drop-funktionalitet här, där vi enkelt skapar de formulär vi vill ha, kopplar dem till ett mål som vi sätter, och sen kan vi börja även AB-testa det här om vi vill, eller återanvända det här formuläret på vilken del av sajten som vi nu känner är lämpligt. Sen en viktig beståndsdel i Epi är den här möjligheten att personalisera innehållet. Man kan jämföra med hur det är i liksom verkliga livet. Säg att vi går till bilhandlaren och ska köpa bil ena dagen. Vi kommer dit, får träffa säljaren först och vi presenterar oss. Och vi berättar lite grann, men jag skulle nog vilja ha en kombi, tror jag. Vi har två barn och sådär. Åker på vintersemester en gång per år och sådär. Ja, och så berättar han lite grann om bilarna. Så kommer jag tillbaka nästa vecka igen, träffar samma säljare. Om han då frågar mig igen då, jaha, vad heter du? Vad behöver du för någonting? Och så får jag berätta samma sak igen då. Det skulle kännas lite konstigt då. På webben så är vi vana vid att det är så, av någon konstig anledning. Vi godkänner ju det beteendet. Och här finns det liksom en möjlighet då för den som väljer att ta ett steg till då. I Epi så kan man nämligen då skapa besöksgrupper som man själv definierar. Vad är en besöksgrupp? Det kan ju vara att man har varit inne två gånger förut. Det kan vara ett kriterie här. Det kan vara att man befinner sig i Stockholm eller Karlstad eller någon annanstans. Det kan vara att man varit inne på en viss sida eller att det är måndag när man kommer in nästa gång. Genom att sätta upp de här besöksgrupperna så kan vi i de här blocken som vi såg till exempel då, kan vi styra att det här blocket ska bara visas för den här gruppen som har varit inne två gånger förut och varit inne på just den här sidan. Vilket gör att vi kan anpassa hela startsidan exempelvis för en besökare som är återvändande och sannolikt vill läsa mer om det den läste om den gången som de var där sist då. Jag ska runda av bara. Kring priser och sådär, det brukar komma upp den frågan, det är ju en högst relevant fråga. Det här exemplet att lösa det här problemet för den här kunden, det innebär en Episerver-licens som kostar 115 000. Sen innebär det en konsultkostnad för våran del. Vi skulle lösa det här någonstans 300-400 000 kanske i konsultkostnad för att göra design, implementation och de kundspecifika anpassningar som man känner i ungefär ett sånt här projekt. Så någonstans 400-500 000 skulle jag tycka vara rimligt då för den här kunden att få betala för det här. Thomas. Då ska vi se. Jag ska ta ett helt påhittat case är det faktiskt. Men med en känd... ska vi se. Vi ska backa lite. Där. Med en känd aktör. Dels för att jag har lite insikt i tidningen. Och jag tror att det skulle vara ett väldigt intressant case att använda Drupal 8 till. Vi ska börja med att titta på lite bakgrundsfakta. Tidningsdöden är ett känt begrepp. Vi har en svikande digital trend i Sverige och i hela världen. Gäller även för DN. Man hade viss ökning av digitala annonsförsäljning i form av intäkter förra året. Man lider av ganska dålig prestanda utifrån ett användarperspektiv. Ett UX som känns som att det har stått still ganska länge. Anledningarna till det är att man egentligen står still i teknikutvecklingen. Och man har redaktörer som egentligen sitter manuellt och klipper och klistrar innehåll mellan redaktionella system. Lite liksom teknikfakta kring liksom det som är problem med många av våra dagstidningar idag, så handlar det om att man är extremt långsamma. Och det relaterar väldigt mycket till annonsaffärerna och hur det fungerar. Där annonslösningarna liksom skickar iväg hundratals request bara för att vi ska titta på lite nyheter. Så jag tror att om vi tittar på ett projektmål för det här så skulle vi egentligen... affären är någonstans annonsdriven på den digitala. Jag fokuserar inte på prenumeranterna i det här fallet, vilket man bör också göra såklart. Men vi tar ett isolerat projekt. Fler trogna besökare kommer egentligen skapa en bättre affär på nätet.
Och några sekundära mål är såklart att våra redaktörerna ska kunna jobba bättre och att de får ett redaktionellt stöd som är verkligen anpassat till deras vardag. Så, strategin då blir såklart fler trogna besökare, och det får vi genom en ökad kundnöjdhet, snabbare, enklare och personligt. Så, nu blir det teknik. Jag är ledsen för er som inte liksom är, men vi måste prata lite teknik. Nu har jag lite inblick i hur deras liksom verklighet ser ut. Men de konsumerar ganska mycket information från massa olika håll i sin digitala värld. Det finns ett nyhetsarkiv där man har digitalt arkiverat innehåll från hela 1900-talets tidningsproduktion på DN. Det finns där som en liksom blubb med digital information. Men de har också ett publiceringssystem som används för dagstidningspubliceringen. Och tricket här är ju såklart att få ut det här på webben så smidigt som möjligt och kunna få med sig metadata och så vidare från de här systemen. Och med Drupal, och i synnerhet Drupal 8, så skulle vi kunna lösa det här på ett sätt som inte är möjligt med de tekniker och plattformar som man har valt idag. Vad får vi då? Det som är extremt intressant är också den andra änden av vad vi skulle kunna åstadkomma med Drupal som ett nav i den här informationsstrukturen. Och det är Drupal 8 som erbjuder egentligen ett extremt kraftfullt API. Så att vi i princip kan vi erbjuda DN.se som vi alla känner till idag, där vi går till vår startsida och vi hittar information. Men vi kan använda Drupal-plattformen som ett nav till användare information till alla appar och vad man nu kan tänka sig. Vi kan ha en labbsite som är byggd i en främmande teknik, eller så kommer någon på att vi ska bygga DN på stan på WordPress. Det funkar utmärkt. Och kärnan i det här blir Drupal. Några saker som Drupal 8 också möjliggör är att om vi tittar på dagens DN så finns det ett kontext, till exempel att du får väder utifrån din ort. Självklart finns det massa mer logik. Det som Drupal faktiskt erbjuder i Drupal 8 är att vi kan skapa kontextuellt innehåll och cacha det per individ. Och det här är liksom inbyggt i kärnan i Drupal 8 idag. Det kallas för cache tags. Och det skulle till och med teoretiskt sett kunna möjliggöra att man hanterar även annonserna på det sättet. Vi skulle dramatiskt förändra prestandan för nyhetsläsarna. Dramatiskt. Vi pratar alltså om 400 request idag. Man skulle kunna komprimera ner det här och göra det som saker som laddas i bakgrunden på ett otroligt snyggt sätt. Och vi skulle kunna få det på ett extremt fancy sätt distribuerat ut till våra användare. Cache tags, återigen ett extremt nördigt begrepp, men det skulle möjliggöra i princip att vi cachar de här små innehållsblocken av nyheter, annonser och så vidare ut i ett CDN-nätverk som Akamai till exempel. Vilket skulle avlasta våra servrar och vi skulle få extremt mycket snabbare tillgänglighet för våra läsare helt enkelt. Vi kan också erbjuda DN med Drupal en automatiskt skalande plattform och avancerade DDoS-skydd och så vidare. Det är saker som är enkla att göra i Drupal idag och det finns extremt många aktörer. Och du kan välja, i och med att det är en sån generisk öppen källkodsteknik, så är valet fritt egentligen var man ska lägga det här. Jag tänker stanna där för tiden är ute. Men det är lite så, ett fiktivt case, och jag vill visa egentligen på vad som gör Drupal unikt jämfört med andra. Jag brukar säga att Drupal är inte ett CMS, men du kan bygga ett CMS med Drupal. Det är extremt mycket mer än så. Tack. Yes, kom ut. Då kör vi kör den här paneldebatten. Men först tänkte jag bara säga att om det är någon som känner någon på DN så vill Thomas gärna prata med honom. Bra, då slår jag ner. Jag tänkte sätta mig här. Ja, sätter du där. Ja, som sagt, tänk gärna ut frågor, men jag har en första fråga som jag är nyfiken på. Och det är det här med, Thomas, vad skulle du säga är liksom, vad är den största begränsningen som du ser i Drupal som plattform? Jag skulle säga att det är avslutningsfrasen från min sida. Det vill säga att Drupal är inte, i den bemärkelse vi många betraktar ett CMS, en färdig slutanvändarprodukt. Nu med Drupal 8 så stöder man ut den gränsen lite mer, men det är mycket mer av ett content management framework som vi brukar säga. Sen är det
kraftfullt. Men det, jag tror att det blir en nackdel när man jämför Drupal med andra plattformar. Att man liksom, var det inte mer? Men det är extremt mycket mer. Men det är kanske mer fokuserat på vad utvecklarna kan göra. Okej. Okay. Mm. Ja. Vad skulle du säga, Jakob? Vad är den största nackdelen med Drupal? Med Drupal? Nej, med Episerver. Jag kan tycka att om man jämför utbudet av add-ons och moduler, så även om det finns en add-on store för Episerver, så innehåller den inte i närheten så mycket som finns för Drupal eller WordPress. Det finns nog en del kunder som tycker att man blir lite väl konsultberoende med Episerver som val. Så någonstans där i krokarna för att svagheten kan ligga. Mm. Okej. Okay. Vad säger du, Robert? Största svagheten med WordPress? Jag tänkte tillbaka på Norrköping för några år sedan, för då hade jag nog en trekvart att prata om vad som var dåligt med WordPress. Och det finns jättemycket dåligt. Men nej, det är ett bra verktyg. Jag kan tycka att plugin är den största svagheten. Också största tillgången. Men den... I och med att man använder plugins på ett oansvarligt sätt så förstör det för WordPress. Så att jag tycker nog plugins kan nog vara det sämsta med WordPress. Men det är att det är så många plugins, eller är det överhuvudtaget? Nej, det är att det är så pass många att man vet inte vilka man ska välja då. Nej, precis. Jag tror att jag såg en artikel häromdagen att efter 2 år så var hälften av alla plugins, de var inte underhållna. Så att, alltså det sköter sig självt det där med att man använder plugin som är underhållna och så. Men det är en nackdel. Det finns mycket som är ounderhållet där som skulle behövt det. Mm. Hur ser det ut i Drupal, Thomas? Jag håller med, det är samma bild skulle jag säga. Man kan titta på oss som företag, så använder vi en bråkdel av de moduler som finns. Det är ett 50-100-tal som man kanske använder återkommande, och i vissa fall mer för Drupal 7. Drupal 8 kommer det vara extremt mycket färre. Jag vet, vi byggde vår egen sajt i somras på Drupal 8. Där har vi 3 moduler från communityn. Resten är liksom standard och lite anpassningar. Så det är en stor skillnad i Drupal 8. Och alltså, det ska man komma ihåg, och det är något det fina med öppen källkod, både liksom, det gäller alla projekt, att de här bidragen är ju liksom människors bidrag till att försöka lösa problem i vardagen. Det ska man ha med sig in. Sen som professionell leverantör eller som myndighet eller någonting, så måste man lägga på granskningen, vilket öppen källkod ger oss möjligheten att göra. Men användarmålgrupperna är ju liksom hemanvändaren som inte kan koda överhuvudtaget, som faktiskt kan få någonting löst, som kanske inte bryr sig om säkerheten eller prestandan i samma utsträckning. Så att det finns ett case för alla. Mm. Och det är samma i WordPress där, att man använder väldigt få plugins när man arbetar med att göra professionella sidor. Så att det är nog ganska likt. Mm. Ja, en fråga från publiken. Har vi en mikrofon? Bra. Jag tänkte på... Konsten att utveckla plugins är som sagt svår, och man vill ju gärna ha plugins som håller över tid. Finns det någon strategi på de här plattformarna att anamma vedertagna och bra plugins för att ta in dem till kåren för att sen leverera, för att på så vis fasa ut? Jag tänker liksom att på så vis kan man ju dessutom slå undan fötterna då för kommersiella parter. Så att det är liksom en finkänslig fråga. Men hur tänker man på respektive plattform? Jag kan väl haka in en svar för Episervers del där. Det har ju funnits många moduler och tillägg från andra parter. Exempelvis inom sök då, Siteseeker, som har varit en sån sökplattform, söklösning då, som har varit framförallt mot Episerver. Som till slut landade i att Episerver köpte upp den modulen då istället och byggde in den som en del i kärnplattformen då. Och det finns liknande sådana exempel också, till exempel nyhetsbrevsfunktioner och liknande. Om man tycker till slut att, för Episerver åtminstone, man känner att det här är en så vanlig plugin till plattformen, så den kanske borde vara en del i standardprodukten istället. Så åtminstone där är det liksom en slutstation, kanske man ska kalla det, för sådana lösningar. Mm. I WordPress har de det finns en uttalad regel, och det är att har 80%
användning för funktionen så lägger man in den i kärnan. Men de är väldigt selektiva med vilken funktionalitet som kommer in där. Och med all rätt, för att undvika att man får en jättestor produkt. De är väldigt noga med den här basfunktionaliteten. För det är den som tilltalar väldigt många utvecklare. Får bara fråga, vilka är det som bestämmer det när det gäller WordPress? WordPress har en kärna. Mm. Ett team. Matt leder den. Så att de tar väl beslut då. Mm. Det finns egentligen två kärnor runt WordPress. Det är en inre, en yttre och sen kommer själva communityn runt där då. Mm. Så att det finns en väldigt tydlig styrning. Gör det. Och hur ser det ut för Drupal? Ja, för Drupal skulle jag säga att fokuset kring moduler skulle jag säga att ska det komma in i core så måste det vara extremt generiskt och lite grann samma sak användas av så många som möjligt. Där är ju liksom, jag gillar personligen inte moduler som försöker lösa ett liksom specifikt behov med att integrera med det systemet och göra en färdig add-lösning eller någonting, utan det ska vara verkligen generiska byggstenar som passar för alla användningscase. Det är de modulerna som blir stora, det är de som får spridning. Det är det som man i Drupal 8 har tagit in i kärnan, till exempel Views, vilket är ett verktyg för att skapa vyer av ditt data egentligen i Drupal. Är numera i core, vilket för någon som har jobbat med Drupal i några år känns ganska givet. Använder man inte så blir man ifrågasatt, kan man ju säga, om man bygger en Drupal-sajt lite grann så. Den typen av förändringar ska in i kärnan. Sen tar ju webben ett steg och Drupal har ju tagit en riktning där man säger att webben, HTML är inte den enda kanalen vi fokuserar på, utan det är just den webbtjänstelagret som kanske är ett större fokus om man tittar framåt. Och det gör att vi ska inte lägga in saker som handlar om att publicera webbsidor. Webbsidan är död liksom, på något sätt, om man ska utifrån ett CMS-perspektiv. Så att det är generisk informationshantering mer som ska in i kärnan, tycker jag. Mm. Ja, vi har fler frågor. Jo, jag jobbar på ett stort statligt företag. Och där använder vi, där har vi faktiskt både Episerver, Drupal och WordPress. Och det som jag tänker på är, jag är ju projektledare då. Varför ska jag betala för licensen för Episerver och mycket dyrare kostnader för konsulter än för open source? Just att det är jag som tar den frågan då. Ja, ja, det är kanske är lite orättvis. Forumen. Men det var väl två frågor där. Om man tänker konsultkostnaden, om man tänker timpriser för Episerver-konsulter kontra ja, övriga konsulter, så tror jag nog många konsultbolag kämpar snarare med att de har blivit så låga än att de är höga per timme. Så den tror jag det finns två olika syn på, helt enkelt, om de är höga eller låga. Det andra kring licensen, där får man ju helt enkelt utvärdera liksom, vad är det man får för den pengen som man betalar. Jag visar några exempel nu på i presentationen, lite grann hur man jobbar med innehåll, personalisering och rättighetshantering mot olika länder och språk och så vidare. Om man tycker att man får ut nog mycket av det verktyget, då kan det vara värt den kostnaden. Sen tror jag också man ska tänka på att driva en webbidag är mer än licenskostnad. Man får som tänka på, om vi tar VSA-undersökningen som visar på att de flesta har mellan 2 och 5 redaktörer som jobbar med sajten, så har man bara där en kostnad på kanske 400-500 000 om året per person som jobbar med den. Sen har man hela marknadsföringskostnaden, utvecklingskonsultkostnad som jag tror är ganska lika ändå, det är min bild i alla fall. Så själva licensen hävdar jag då är en ganska liten del av den totala kostnaden för att driva en webb idag. Thomas, vad skulle du säga? Alltså, är det billigare att köra Drupal? Förlåt? Är det billigare att köra Drupal? Nej, det är fel fråga skulle jag säga. Det är helt ointressant egentligen. Jag tycker mer öppen källkod är intressant ur perspektivet att det inte begränsar din affär till exempel. Att det inte finns någon inlåsningseffekt kring att oj, min startup växte. Eller den här myndigheten hade nu behovet av att integrera med det här systemet. Och då behövde vi köpa 100 servrar för att lösa det. Och då fick vi en licenskostnad. Det är mycket intressantare frågor. Liksom, begränsar oss eller inte? Mm.
Okej. Ja, jag har en fråga när det gäller det här med säkerhet. Alltså hur man jobbar med säkerhet. Alltså man märker att det finns mycket olika tankar om det här, säkerhet med open source, bra eller dåligt. Så så jag tänkte fråga, hur jobbar man med säkerhet på respektive plattform? Hur jobbar man som leverantör och hur ska man tänka som kund när det gäller säkerhet på Episerver? Ja, alltså, skillnad mot open source-plattformen så är det ju i det här fallet Episerver som står för säkerhetstänket i utvecklingen av produkten. Där de har ganska rigorösa tester innan de släpper ut någonting. Sen har man sedan ett år tillbaka ungefär gått över till continuous release, vilket innebär att man varje vecka släpper små uppdateringar istället för de här stora som man kunde åka på för några år sedan. Som samtidigt innebär ju en säkerhetsrisk när det är så mycket nytt som kommer samtidigt. Så ja, det råder olika syn på det, men om man tänker open source i det här fallet innebär att vem som helst kan se källkoden, kan se buggarna och i bästa fall då vara snäll och rapportera in dem innan någon annan hinner se dem. Det innebär ju också då risken då att den som hittar de här buggarna inte är lika välvilligt inställd, vilket det finns lite exempel på i både Drupal och WordPress som vi kanske inte har sett lika mycket på Episerver-sidan. Mm. Och när det gäller WordPress, hur ska man tänka? Jag tycker om man ser på open source och hur WordPress är som community, så att de som arbetar med WordPress-kärnan, alltså WordPress default, de är ju riktigt duktiga. Det är ju skärpta utvecklare som sitter och arbetar med det här. Så ser man säkerhetsmässigt på vart det sviktar så hamnar det ju sen på plugins. Så att det ligger ett ansvar på en att se vad som är bra och vad som är dåligt. Men WordPress i sig är ju en väldigt solid produkt. Och jag tror, min uppfattning är att open source gör att man hittar saker snabbare. Jag ser en bättre kvalitetssäkring i det. Det finns säkert forskning på det. Jag har inte läst det i varje fall. Det är en väldigt religiös fråga. Så. Men jag är övertygad om det. Vad säger du, Thomas? Jag tror på öppenheten i det fallet. Och det är också anledningen till varför... amerikanska regeringssajterna har valt det, för att man kan granska och man bidrar också till att förbättra öppen källkodsprodukten. Sen måste man komma ihåg att säkerhet är så mycket mer än ett system. Det är liksom en process det handlar om, och det är vad vi gör när det händer eller vad vi gör när det dyker upp en säkerhetsuppdatering som är liksom det kritiska. Och det finns ju studier kring Drupal-sajter som har blivit hackade, och det är liksom... Det är väldigt sällan man pekar på Drupal-kärnan egentligen, utan det handlar om att vi har inte uppdaterat vår sajt på 2 år, eller vi har implementerat det på ett felaktigt sätt. Liksom. Det är koden eller implementationen, eller för den delen webbservern som man kör Drupal på som inte är uppdaterad. Alltså det är en hel värld som ska fungera när vi pratar säkerhet, eller sätta tillräckligt bra lösenord. Det är mycket mer komplext. Drupal, WordPress, kärnorna är ybersäkra och man har en extremt bra process för att hantera säkerhet, skulle jag säga. En till fråga. Hallå, jag tänkte ställa en fråga kring e-handeln. Och jag själv har lite bättre koll på WordPress och till viss del Episerver, men jag funderar på kring Drupal. Hur ser det ut idag och framåt kring e-handel? För det tror jag inte kommer bli mindre. Då tar jag den bollen. Det har funnits ett antal initiativ bakåt i tiden kring e-handel i Drupal. Den senaste versionen av Drupal, det vill säga Drupal, eller den näst senaste får jag säga, Drupal 7. Så finns det en uppsättning moduler som går under namnet Commerce. Och vi har en besökare i hallen, Robert, sitter där borta, jobbar för ett företag som heter Commerce Guys, som säkert kan berätta mer i detalj. Men det som görs är att det är ett företag som egentligen gick in och tog de här modulerna och liksom, vi ska se till att det här funkar. Det pågår just nu för Drupal 8 ett arbete för att ta de här till användbarhetsnivån, att vi liksom, nu kan vi bygga Commerce Sajter på Drupal 8. Skulle jag jämföra Drupal med liksom mer renodlade Magento som är handelsplattform, så nej, vi har inte alla bells and whistles som de erbjuder i liksom Drupal Core, men det går att göra otroligt mycket. Och jag tror att sajter som har kombinationen e-handel och innehåll, integrationer, är Drupal ett väldigt starkt alternativ.
Ja. Ja, nej, men jag säger, klockan har faktiskt gått. Jag har en sista fråga, och det är egentligen till Robert och Thomas. Det har ju funnits lite oro i Drupal-communityn här över WordPress starka framväxt här, sett i antalet sajter. Är oron befogad, Robert? Ja, ska man vara rädd? Ja. Det ska man. Ja, okej. Okay. Vi kommer ju svälja Drupal. Så att, nej, det är inte så. Jag tycker om man ser i... Bland mina branschkollegor och så, hur vi rör oss, så är det, alltså, vi har bra kontakt med Drupal-folk. Det är mer att man väljer, alltså, en väg, vad man tycker själv liksom passar bra. Sen har Drupal det här med att de har bytt ut tekniken under, och det tror jag är ett starkt kort för dem. Men ser man på vart Drupal och WordPress är på väg, så går de ganska så bredvid varandra. Och jag tror det kommer nog vara så. Jag ser inget hot däremellan. Håller du med om det, Thomas? Går WordPress och Drupal bredvid varandra? Ja, absolut. Men det är lite som statistiken säger, att liksom det finns en tyngd för Drupal på större, mer komplexa sajter. Och jag vidhåller ju att där går det inte att jämföra. Medan på enklare sajter så kanske WordPress innebär mer snabbjobbat och mer färdig gränssnitt, att du får en, liksom, en snabb lösning för det ändamålet. Sen tror jag hoppas ju att precis som Drupal har inkluderat Symfony och andra saker, att WordPress och andra plattformar faktiskt kan bli mer fungerande ihop med Drupal. Har man en fantastisk användargränssnitt, eller som de nu släppte den här, nu kommer jag inte ihåg vad den hette igår, Calypso admin-verktyget, den har de ju egentligen gjort, jag läste lite om det igår, utan att liksom knyta ihop det med Episervers API-er. Vilket gör att i princip så skulle man kunna liksom ta den produkten, om den nu visar sig vara bra, och använda ovanpå en Drupal-sajt också. Den typen av saker tror jag mer på än att det är konkurrens. Och öppen källkodsmänniskor tror jag inte tänker i de banorna. Jag som leverantör möter på WordPress som konkurrent och Episerver. Mm. Men som öppen källkods liksom människa så är jag inte lika... Liksom, Det är en allt annan situation. Mm. Ja. Man kanske har jättestora webbplatser på WordPress. Ja. Då fick du sista ordet då. Ja. Jättebra. Då tycker jag vi tackar de här tre med en applåd. Här har vi en liten present. Till Robert. Tack så mycket. Tack. Så mycket. Tack. Till Thomas. Underbart. Bra, då kör vi igång igen klockan 14 här igen. Ja, tusen tack för att ni kom. Bra.